Läs och se och ja, det är helt enkelt fel att tro att alla som använder droger gör för att de är så här olyckliga missbrukare som inte kan jobba och nej, inte kan ligga på golvet eller så ute på marken och håller på att tyna ut. Liksom alla dricker, alla som dricker öl är inte uteliggare i järnvägsstationen. Mm. På samma sätt är det inte alla narkotika för att dra över en kam missbrukare. Mm. Och ja. Och sen en annan sak som jag kan ta upp, Ted Goldberg har skrivit en artikel på Newsmill och där länkar han till en vetenskaplig rapport eller bok som jämför hur många som använder en viss drog blir missbrukare. Mm. Alltså beräknar han procentuellt då brukare och missbrukare ja. Som testat? Proportion användare som någonsin har blivit beroende av preparatet. Okej. Och då ser man att tobak, då om man kikar på alla som använder drogen så blir 32% beroende av drogen. Och det är ju ingenting konstigt. Jag tror att de flesta i Sverige känner någon som någon gång har blivit beroende av tobak. Ja, jag känner mig jättemånga. Ja, och det är inte så att vi liksom så här, de som använder tobak kan inte gå och arbeta. Nej. Men det finns dokumentärer som visar att de som använder heroin kan arbeta om de får det gratis. Ja. Och så kan man jämföra. Eller snarare om det skulle vara legaliserat så skulle priserna sjunka ja, och allt sånt det skulle där, så. Vara, det skulle vara samma effekt ja. Mm. Och de jämför här tobak, alkohol, det är 15% som blir beroende av cannabis, 9% kokain, 17% och heroin, 23%. Så det är ju som att de alltså Folkpartiet och alla andra partier försöker ju måla upp att alla droger förutom tobak och alkohol är dödsknark. Ja. Farligt för dig. Ja, då dör man. Ja. Och blir beroende och ligger i den scenen sen. Och din frihet försvinner så fort du tar de här sakerna. Ja. Men den är helt okej om du kör på och tar ett glas öl. Ja, ja, sup ner det hur mycket du vill. Helt okej. Ta svepen 70 liksom. Det är ingen fara. Mm. Ja, och nästa punkt då. Det är deras som är helt klart oliberalt. Det är, vilket får man välja yrke, Kalle? Tycker Folkpartiet att man får välja yrke? Nej, det tycker de faktiskt inte. Ja, men det handlar faktiskt om att man ska skicka rätt signaler här. Ja, att det är sant. Man kan inte ha någon slags princip man följer. Nej, nej. Ja, principen som Folkpartiet följer är att vi är emot det vi inte gillar. Fast vi säger att vi först är färdiga. Ja, just det, såklart. Och sen säger vi att vi emot det. Ja. Och vad vi tänker på är ju såklart prostitution. Ja. För det är någonting som säger att det här, det är inte bara de är emot att man ska kunna få köpa sex. De säger prostitution kan aldrig accepteras i vårt samhälle. Och det är också så här, första punkten, alltså det där var ju lite längre ner, men första punkten här är också så här, wow, facepalm. Vi vill införa straffet grovt sexköp för den som köper sex av någon som är offer för människohandel. Människohandel. Och redan där får de in människohandel i det hela. Ja, det är svårt att smälta att de inte kan se skillnad mellan att byta saker, utbyta tjänster och pengar frivilligt och att sätta någon i slaveri. Ja. Och det är en annan grej som det här också berör, att man får ge bort en sak gratis men man får inte sälja det. Varför är det så? Jag får väl inte, till exempel, så vitt jag vet, inte sälja min njure till någon. Nej, det är bara det är bara ett upplyst land i världen som skulle tillåta det. Schweiz eller vad? Iran. Är det Iran? Ja. Vilket land i världen är det som inte har en kö för att du ska kunna få en njure? Antagligen Iran. Ja. Och det är så jävla galet. Araberna. Ja, men jag förstår inte den logiken, hur någon kan, om man får ge bort något, varför får man inte sälja det? Det finns många som har pekat på att på samma sak, att när helst, för det här blir, då blir det ju brist på just den varan liksom, eftersom man inte får sälja det. Ja, men alltså, många säger liksom så här, att när helst det börjar, när man tar in pengar eller någonting, så är det många som säger att det blir säljs så smutsigt eller att det blir vinstintresse eller vadå? Ja, typ. Ja, det är också så här adoption, att
Om man fick sälja barnen, mm. så tror jag väldigt många barn som var i icke av bodde hos icke älskande föräldrar skulle hamna i mycket mycket bättre hem. Jo. Alltså dagens system med att man ger pengar till de som tar emot barnen är inte speciellt bra incitament, är inte bra incitament. Nej. Det är tvärtom. Ja, det är ju så otroligt korkat. Ja. Ja, det är ja. Okej, okay, vi ska gå in på fortsätta med prostitution då. Ja. Okej. Och tillbaka till det här med att man ska ha rätt, alltså de folkpartiet säger att man ska ha rätt att välja sin egen livsstil, mm. eller man ska ha rätt till självbestämmande och få göra sina egna val. Gäller det han eller hon som köper sextjänster? Nej. Nej. Gäller det de som tillsammans skapar en eller startar en bordell? Nej. Nej. Och det verkar inte heller ens gälla för en enskilda prostituerade, för prostitution kan aldrig accepteras i vårt samhälle. Mm. Det är noll tolerans mot fula saker. Ja. Det är... Ja. Vi kan ju en av Folkpartiets paradåsikter som de har fått mycket gehör för faktiskt. Det är ju skolpolitiken. Ja, just det. Högre straff i skolan. Ja. Just ta den ifall, eller håll den fliken uppe. Knut. Jag tror jag kommer ihåg det första om skola på Folkpartiet. Det är nummer ett. Vi vill förstatliga skolan. Ja. Fast det låter, alltså det låter kanske konstigt, men det är för att man går in på stat. Ja, just det, ja, det finns det är kommunal skola nu. Mm. Men det är inte så här att vi vill privatisera skolan. Nej. Utan det är, nej, just det. Det är, och när man kollar på så här, den relativt fria skolan, vad heter det? Friskolor. Ja, den ska regleras stenhårt tycker jag. Den ska i alla fall följa den statliga regleringen över hur och vad man ska lära ut till barnen. Ja. Alla ska följa den centralplanerade skolplanen. Mm. Något annat än konformism kan vi inte acceptera. Nej, och då återigen det här, man ska ha rätt att välja sin egen idé om det goda livet. Ja, och bestämma över sig själv. Vad fan finns det om man inte kan få lov att sätta sitt barn i en skola med värderingar som man själv håller med om? Ja. Istället för den, som de själva säger, flumskola. Det säger om de själva säger att det är en flumskola, vad fan ska man börja tvinga sätta sin barn i då? Men det är lite den här mentaliteten, man ska följa regler och om man ska även om man tycker de är dåliga ska man ändå följa dem och försöka ändra dem. Men liksom, det är så svårt att förstå dem, för de har ju dessutom här det gamla klassiska liberala arvet att man ska ha rätt till självbestämmande och säger att nej. Vi ska följa regler som vi har satt upp sedan länge sedan och det finns ingen speciell anledning till att inte följa dem. Ja, ska vi ta du hade en annan punkt där på materiell frihet. Vi har tagit yrke, konsumtion och livsstil. Men bosättning också. Och det är lite svårt att se, men det är inte heller fritt att göra det. Nej. För i varje stad i Sverige så har de ju regleringar på, och även jag tror ute på landet här, vad man får bygga på olika ställen. Fortsätter. Så du är ju inte fri. Alltså, bosättningen väljer ju så här, man får inte bygga hur man vill. Nej. Och eftersom det är lite svårt att se det, för att det är ju inte så här att man själv går ut på så här i city liksom, men nu ska jag bygga en rejäl skyskrapa här som jag kan bo i. Utan det är ju marknaden som gör det. Och om de hindrar marknaden från att leverera vad konsumenten vill ha, då förlorar man ju friheten att välja att bo i den bostaden. Ja, hyresregleringar, att det inte byggs det byggs i bostadsbrist för att de får inte ta ut vilken hyra de vill. Det är också, men också det här att som här i Göteborg så vid olika ställen så får det bara finnas industrier på ett visst ställe. Ja. Ja. Och så friheten att välja försvinner därmed. Och om man ska ha med bosättning där, om det ska gälla utländska medborgare, så gäller det ju om man får in invandring där, så är de inte heller liberala. Och inte världsmedborgare. Heller. Nej, de är världsmedborgare. Men rätt till frihet överallt. Nej. Ja. Nej, också just om invandring. De skriver att de vill värna asylrätten, öppna vägen till Europa och bla bla bla. Att de vill göra det lättare
för att komma att för folk att komma hit och förlätta förenkla arbetskraftsinvandring. Men det jag saknar här, att jag håller med om att det är rätt håll, men de säger inte hur långt de vill gå. Nej, de säger bara riktningen. Ja, och det känns liksom så här, jag vet inte, de har nog inte målet fri invandring. Nej. Det känns verkligen inte så. Då borde de ju faktiskt säga det. Ja, för liksom Vänsterpartiet har väl liksom mål socialism liksom i ja, det säger de väl. Ja, jag för mig det. Mm. För mig det till och med liksom så här, Socialdemokraterna har det liksom att de är för det är ju också faktiskt marknadsföring, för det är ju står inte heller för. Nej, det är alla partier är falskt marknadsförare. Ja, men det är ju så. Förutom Miljöpartiet kanske. Ja, jag har faktiskt inte läst om dem så mycket. Ja. Men det är väl alla partier, alltså för 100 år sedan inbillar jag mig att bredden på den politiska skalan, om man säga, höger och vänster, var mycket större. Att det fanns typ liberala och det fanns alltså vänstern var mer vänster och högern var mer höger. Som att SD var mer nationalistisk innan de kom in i riksdagen. Nej, det var inte så jag menar. Men jag tror att det är så det är. Att när man kommer in i riksdagen så... Ja, för att du ska kunna komma in i riksdagen så måste du ha stöd från mitten. Ja, du måste, så om du ska få många röster, om du ska komma över 5 eller 10%, då måste du anpassa dig till vad de flesta tycker är rätt. Och då kan du inte längre säga att vi ska nationalisera all industri. Nej. Eller du kanske säger det. Ja, inte privatisera heller. Nej, du gör det bara inte helt enkelt. Ja. Som Folkpartiet fixar inte, klarar inte att gå mot liberalism, och Socialdemokraterna går inte att gå mot socialism. Nej, utan de står där de är. Ja. Och går mer mot mitten. Ja. Ännu mer mot mitten. Och det är ju vad, ska säga, politikens logik får något, alltså att, eller demokratin. Ja, demokratins logik säger ganska klart och tydligt. Ja. Att om man har, alltså det går att göra det enkelt och göra det svårt, men om man tar en enkel modell och säger att man har så många väljare som har olika preferenser, men att preferensen går att mäta ut med en höger eller vänster. Just det. Ja. Då kommer de politiska partierna, för att få in mest röster, att lägga sig i mitten. Ja, och det tar ju Brian Kaplan upp i Myth of the Rational Voter också. Och det är en bok jag rekommenderar starkt. Definitivt, jättebra bok. Och det här, och det är ingenting som är konstigt, det är någonting som är allmänt accepterat bland politiska, vad ska jag säga, political scientists heter det på svenska. Statsvetare kanske. Ja, statsvetare och politiska ekonomer. Ja. Men vi har också här en lista med liberala, eller viktiga liberala reformer. Från internetsidan libweb.net, som Folkpartiet länkar till. Ja, och det är mer eller mindre folkpartister som har skapat den här listan. Ja. Och, eller sidan menar jag. Och här är då sån här, ja men det är vissa saker är ju, överlag så är det ganska bra. Väldigt bra saker som de listar så här på liberala framsteg som har skett i det svenska samhället. Ja. Religionsfrihet. Judar får komma in i Sverige. Ja. De nämner guldmyntfot också. Det är fri ut- och invandring och fri rörlighet inom landet. Ja. 1860. En jäkligt stor sak som jag inte tror jag fick lära mig i skolan. Nej, inte jag heller. Nej. Alltså att det var liksom hinder för folk att flytta inom landet. Ja. Så, 1864, näringsfrihet. Ja. Och modern, 1865, Sverige ansluter sig till det europeiska frihandelssystemet. 1865. Ja.